Ja, då är det dags för dag två i Båstad. Vi är taggade. Ja. Skulle det inte vara gott med en Sprite istället för att lägga sig? Jo, det skulle varit trevligt. Trevligt! Är det kicken? Idag är man inte så kaxig. Det kan jag säga. Någon har bjudit på middag. Vem kan det vara? Stina Wåster! Det finns inte så fint på bild som det är i verkligheten. Verkligheten. Kan zooma in. Där såg man ett skimmer. Och en högtalare. Så romantiskt. Jag så. Här är vi. Romantiskt. Här är det romantiskt. Är så romantiskt. Men hon har inte rafsat på min snarare i alla fall. Du har ju ingen snarare. Kanske. Nej, ja, faktiskt inte. Har du ingen snarare? Nej. Eller? Jag vill ha. Alltså inte en egen. Det här kommer min pappa se. Jag kan säga till när den kommer för att han brukar... Har du requestat en snorre bild nu? Nej, men han frågar typ en gång om dagen om han får runka för mig och mina tjejkompisar. Men ew, Frida! Wanna do a video call and watch me with your friend? Told ya! Nej! Han är helt sjuk. Festivalfin. Ja, då har man fast i Bejlka i Norrköping då. Kul. Ja, du måste ha kallt i vann. Men alla, ditt är ju ditt. Alltså jag har akkreditering. Och de här är svart. Jag har akkreditering. Jag tror att det då är jag gå på alla flest. Kan vi gå på flest allt? Och plus att det står, ja, jag har det hela året. Står inte grönvalla på din. Eller guld. Jag har en stark höger. En stark höger. Jag har en stark höger. Får jag se en stark höger? Det är bra. Sen ska ni ha en liksom bra rörelsekänsla också. Men vad fan? Men du gör ju stureveven. Ja, men det var liksom stureveven. Ja, vi med. Vad är det här då? Jag är inte med. Det här är lite danshall. Har du talat om det? Danshall heter det. Jag är inte med. Hall och sen så går man. Snyggt, Dine! Snyggt! Jag försöker liksom göra mycket samtidigt så att någon ton prickar mig in. Känner ni? Någon ton prickar ju här. Du får se mig på dansen. Är man riktigt full? Han var liksom upp svängarna där. Åh jävlar! Håll i drinkarna för helvete! Everywhere, where, and round, all I like, she got what I like to.
Tryck ner! Nu tryck ner då. Jag är rädd här. Ser du? Ja. Det är bra. Mm. Kan du titta hit och säga hej? Hej. Hur många skruvar ska du skruva? Är det här drömlördagen? Mm. Jävla underbart är det. Alltså det här är inte nice. Är det musikvideo? Ja, det blir det. Usch, pappa! Under ormbunken satt en näbbmus så tyst. Han ville nog inte av regnet bli kysst. Du har det bra, du som bor i en skog. Jag och jag tyckte precis. Fått ett getingbo i lådan. Men ta ut lådan. Bajsar du getingen? Det är där man ser. Är det där skit? Vart är det? Vad ser du? Nej. Det där uppe. De är ju där och bygger. Nej. Det pappa sprayar myggspray på getingarna. Är inte det där till för att spraya på kroppen? Ja, om jag Jag har fått en fisk som typ är mindre än mitt eget drag. Kul! Kajsa har fått 5 fiskar, jag har fått 2 gäddor och den här. Vad blir det för mat idag, Kajsa? Abborre. I can see that. Vad blir det för dag, mat idag? Eller vad blir det för dag idag, Marion? Va? Vad blir det för mat idag? Jag ska inte äta abborre. Får du, Jons? Japp. Ligger på altanen med täcke. Och är persikan. Det är dåd.